Tjena, tjena. Jag gör så att blommorna blommar. A.k.a. Ida sommarvisa. Jag ska nu visa de ackorden som ingår i låten Jag gör så att blommorna blommar. Det vi ska spela här, det är lite ett rytmiskt inslag där vi börjar på helt vanligt D-dur, så vi fattar det vanliga D-dur-ackordet på gitarren. Nästa steg blir att ta bort långfingret, så att egentligen ser det bara om där två vi ska höra de två strängarna. Eller det är bara de två strängarna vi ska trycka ner när vi spelar D-dur. Långfingret, det ska ju placera bakom ringfingret här på samma sträng för att förbereda en övergång till A7-ackordet. Så vi sätter dit långfingret redan nu bakom ringfingret. Där på band 2, sträng 2. Så nu har vi det första ackordet vi ska spela. Och det är D-ackordet i noterna. Och då spelar vi på fyra stycken strängar. Vi börjar på den fjärde strängen som är grundtonen D. Och sen spelar vi på alla fyra samtidigt. Du kan spela med eller utan plektrum. Det spelar ingen roll. Om du är bekväm med plektrum, spela med plektrum. Annars så spelar du bara med fingrarna. Det första ackordet är alltså D. Det spelar vi så här. Och sen så ska vi lägga till liggfingret på E-moll-ackordet. På band 3, sträng 1. Lägger vi till där. Vi håller fortfarande kvar alla fingrarna, men vi lägger bara till lillfingret på band 3, sträng 1 och spelar på samma strängar en gång till. Så här. Nu kommer vi till A7-ackordet. Då ska vi släppa alla fingrar utom långfingret som vi behåller kvar. Vi släpper alla utom långfingret och då så ska vi trycka ner sträng 2 och band 2. Och vi spelar samma strängar fortfarande. Det är de här fyra. Och sen så går vi tillbaka till D-ackordet. Så vad vi gör egentligen är att vi håller ett grepp så effektivt som möjligt. Genom att trycka ner tre fingrar i början. Vi lägger till lillfingret på E-moll. Och sen tar vi bort alla fingrarna. Vi lyfter dem. Vi tar inte bort dem helt. Utan vi är smarta och bara lyfter dem lite från greppbrädan. Så här. Så att de inte ligger an greppbrädan. Utan vi lyfter upp dem. Så att vi bara trycker ner långfingret. Men vi håller ju naturligtvis fingrarna så nära greppbrädan som möjligt. För vi ska ju snart trycka ner fingrarna igen. Första ackordet är D-dur. Då spelar vi det så där och lägger till långfinger så att vi är beredda på A. Då låter det så här. Du ska inte tro det blir. Sen ska vi spela E-moll. Då lägger vi till långfingret på band 3, sträng 1. Sommar. Sen kommer vi till A7 och tar bort alla fingrar. Vi lyfter upp dem lite och bara låter långfingret vara kvar. Ifall inte någon sätter. Så kommer vi tillbaka till originalfattningen. Fart. Så gör vi så genom hela låten. D-dur. Sommar och gör lite. E-moll. Somrigt. A7. Då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit. För jag har just tagit bort snön. Lycka till!